Hej, hej! Här står vi! Här står vi! Här står vi och plockar ihop picknick. Vi ska hämta barnen på dagis. Vi ska hämta barnen och sen så ska vi dra och spela lite boll. Så här är det. Våra barn älskar att titta på skärmar. De älskar YouTube, Netflix, barnkanalen. De tittar för mycket på skärmar. Vi skulle vilja aktivera dem och göra grejer ute istället. Så jag har bokat en bollbana. Väldigt ambitiöst. Jag tror att de kommer tycka boll är roligt i typ 10 minuter. På riktigt alltså. För att bollkloten är alldeles för tunga. Men de kanske har barnklot som är lätta. Vi testar. Vi i alla fall med oss en picknick. Och så är vi ute ikväll helt enkelt. Det är ju fortfarande fint väder. Ja. Det blir jätteroligt. Ja. Få häng på. Mamma! Ja? Jag vill sitta där uppe. Ja. Mamma, du ska sitta där fram. Och Alma ska gå. Nej, hon ska åka bakom pappa. Nu ska vi spela boll. Det är full fart här. Min bollar, små bollar. Ja, den ska man börja med att kasta. Stor bollar. Och det där är kanonkulorna. Kanonkulor. Kan du hålla alla tre? Tack. Och sen var du tre stycken svarta. Så, oj. Vi lägger dem där. Så har ni även en liten där. Barngris. Där är okej. Tack, tack. Så får du kasta den. Mycket bra, det applåderar vi. Bra! Jag får ett poäng för varje klot som jag har bättre än ditt bästa. Okay. Så det är bara ett lag som får poäng. Då måste vi låta den där ligga lite. Så vi hinner räkna poängen. Nu ser vi. Det här klotet är närmast och det är mitt klot. Ja. Sen kollar vi på vilket som är näst närmast. Oj, det är dina klot. Eftersom du var fläta. Då får jag bara ett poäng. Vi fick lära oss reglerna av en härlig, entusiastisk kille. Och nu är vi igång med egna spel. Härlig, entusiastisk kille. Vad är det du säger? Han var ju det. Ja, men. Du är sotisk. Tagga ner. Tagga ner. Jag vill ju aldrig. Jag äter upp toppen. Nu förlorade jag igen. Nej, det gör ingenting. Det är bara en lek. Jag äter den ändå. Vad tänker du om Almas vinnarskalle? Den är svårhanterlig. Hon är ingen dålig förlorare. Hon är en dålig. Hon är ganska dålig förlorare. Hon går iväg. Hon är en dålig vinnare och förlorare. Liksom hela konceptet att vinna eller förlora, det är hon svårt att hantera. Hon är där borta. Nu pratar Axel med Alma. Hon är ganska förvånande för oss att hon tycker det är så jobbigt att inte få vinna varje gång. Jag vet inte om det har med åldern att göra eller om det har med hennes personlighet att göra. Harry! Han slår de där locken hela tiden. Ska du och jag spela vidare då? Ja. Ja, då gör vi det.
Ska du kasta då? Snyggt! Kasta en till. Mm. Och ska äta våran picknick. Precis. Vi tänkte gå till farmors kolonilott. Ja, precis. Vi har filmat där en gång förut. Det var när Axel hade köpt drönaren precis. Precis. Festen. Välkommen till den. Var det gott, Alma? Vad är det där? Ett hjärta? Ja! Du gillar? Det var supergott! Och här är min Zalata. Har du några frågor till oss? Ställ dem i så fall i kommentarsfältet. Vi hade tänkt göra en Q&A. Vi börjar få så pass mycket frågor att man vill utveckla vissa svar, så vi hade tänkt göra en helt egen film. Så hittas med alla era frågor som ni kan tänkas ha där nere. Harry! Vi tänkte att vi skulle börja spela boll varje dag. Det blev väl kul. Vill du spela boll varje dag? Aldrig. Nej, men Alma, vad tyckte du egentligen? Tyckte att det var lite tråkigt och roligt på samma gång. Vad var det som var tråkigt och vad var det som var roligt? Kan du berätta nu? Alltså, att vinna var roligt. Ja. Och att vilja vinna och bara vinna, det är det enda man vill på spel. Men det är inte det enda med. Hon är en dålig förlorare. Alma, du är en dålig förlorare. Jag är ingen dålig förlorare. Fast du blev ju sur när du inte vann där nere. Du blev ju jättesur. Jag blev ju arg och ledsen. Ja, men då är man en dålig förlorare. Och vet du vad en dålig vinnare är då? Ja, att man retar de andra. När man har vunnit, ja. Men det är det värsta. Om man är dålig vinnare, det är faktiskt det värsta. Dåliga vinnare tycker vi inte om. Mm. Världens finaste tjej. Oh. Och nu kommer jag kasta dig i sängen. Nu ska jag lägga mig. Är du nöjd med dagen? Ja. Det var roligt att testa boll. Alma var ju extremt dålig förlorare. Ja, hon var usel förlorare. Men det som var lyckat var ju att det var inga skärmar idag överhuvudtaget. Det var faktiskt bra. Det var jätteskönt. Våra barn har varit extremt beroende av skärmar under sommaren. Det har nästan varit lite läskigt. Ja, de har velat titta jättemycket. Men Almas vinnarskalle, eller snarare förlorarskalle, det är ju sjukligt. Men jag tror att vi kan vända på det. Det här är ju någonting som vi måste... Jag tror att det här är en pågående grej. Vi började ju prata med henne om du fortsätter prata om det helt enkelt. Mm, precis. Och det här kommer nog utvecklas och följa med henne upp i åldern. Och oss också. Ja, ja, eller så kan man jobba bort det. Jo, men det är ju, oavsett så är det en del av vår uppfostran. Mm.
till henne? Vi kommer att ha en Q&A. Ja, det ska vi ha. Och det är jätteroligt att få frågor. Fortsätt fråga massa frågor. Skriv dem var som helst på något av våra klipp. Vi läser alla nya kommentarer. Skriv ner alla frågor och så kommer vi svara på dem snart. Tack för att du har tittat på det här klippet. Ja, tack. Vi ses snart. Det gör vi. Berätta gärna vad du tyckte genom att trycka tumme upp eller ner. Och om du är ny på kanalen så prenumerera gärna och glöm inte att trycka på den lilla ringklockan. Bling, bling, bling. Hej då! Hej då!